Invid Trefaldighetskyrkans västra vägg finns gravstenen över Per Fredrik von Horn som föddes här i Karlskrona 1786. Hans far Karl Axel von Horn, som var kapten och chef på fregatten Gripen stupade 1788 i sjöslaget vid Hogland i Finska viken då svenska och ryska styrkor drabbade samman. Per Fredrik som då bara var några år gammal följde senare i sin fars fotspår, gick in i flottan och lyckades avancera till kommendörkapten innan han barnlös och ogift fick slag och dog den 4 april 1834, 47 år gammal.